Det är liksom gör. Åh, fy fan, vad äckligt det var. Det var liksom så här typ, det var typ en kanna kaffe, vi snackade om typ 8 deciliter kaffe ungefär. Så har du typ i, vad är det, 4 såna här bamylkoffeintabletter och sedan typ en halv deciliter socker. Bäh. Väldigt äckligt. Det fungerar fint att bli pigg, men gott i alla fall. Så i alla fall att skiten ska räcka. Ja. Jag har med mig 28 vatten. Gå in på din jävla server. Du förresten, Mike, kommer du ta bort din server någon gång? Eller? Mike. Vad sa du? Kommer du ta bort din server någon gång, Mike? Nej, det tror jag inte.